Välkommen till Älvestatanken AB. Jag heter Mats Fritjofsson. Vi säljer tankar för diesel, olja, vatten och AdBlue. I storlekar från 200 till 50 000 liter. Älvestatanken är importör för Kingspans produkter som är tillverkade i UV-beständig polyetenplast. Den här produkten heter FN 5000 och det är en dubbelväggig dieseltank som är utrustad med en kodpump. Det här är en transporttank på 430 liter. Kontakta oss för miljösäker förvaring.